Brynäs. Simon Bertilsson tacklar Luleås Jonas Berglund. Vad säger du om det? Ja, vi pratade om det här, tror jag, förra veckan om hjärnskakningar och spelares brist på respekt gentemot varann. Och det här är ju en fantastiskt korkad grej han gör. Han ser att Luleå-spelaren inte alls har kontakt med pucken och den åker egentligen, ska ju backen vända upp och hämta upp pucken, men han fullföljer tacklingen här rakt i huvudet på Berglund, och det här kan ju vara en väldigt allvarlig skada. Det här måste bli många, många matchers avstängning. Och nu, Marie, nu är det dags att stänga av spelare för tackliga mot huvudet. Och det här måste bli ett statuerat exempel. 10 matcher, Marie. Mm. Och jag vet inte om det räcker, men 10 matcher i alla fall. För det här är bara, här är man bara ute efter att skada sin motståndare. Mm. Och vi har David med oss i Gävle. Jag hoppas du hör mig, David. Gör du det? Absolut, det gör jag. Hur har reaktionerna varit hos dig? Ja, inte lika kraftfulla som Micke Renberg, men det är många som pratar om att just tacklingarna mot huvudet och den bristande respekten spelarna sinsemellan. Och nu för Jonas Berglund så är det då bekräftat en riktigt, riktigt kraftig hjärnskakning, ont i ena axeln, och sen fick han en smäll i nacke och rygg. Så att anledningen till att de tog in honom till sjukhuset var just för att vara helt säkra på att det inte är något fel på rygg och nacke. Men han låg kvar på isen längre, det såg väldigt hemskt ut, men han tappade all form av luft man kan ha i en kropp, och när syrgasen kom så piggnade han till lite grann. Men det är någonting med de här tacklingarna som Micke berör, men det är inte lika irriterat här. Men det är ett väldigt, väldigt intressant ämne och någonting som bör diskuteras mer, hur vi ska bli av med de här huvudtacklingarna. Men du säger att det inte är lika upprört hos dig, inte ens i Luleå-lägret? Nej, de vann ju matchen, och en seger och 3 poäng brukar ju liksom hjälpa mot det mesta. Jag vet inte vilka sjukdomar det kan hjälpa mot, men i alla fall mot humöret och en viss glädje att vinna borta mot ett Brynäs. De har förlorat de 6 senaste matcherna just här i Gävle. Men det är klart att det är en irritation, och ord som idiot och sånt där används. Men det är inte så kraftfullt som jag trodde det skulle vara när jag såg smällen.